Hallo alle sammen, Graciela her. Velkommen til kanalen min. I dag har jeg enda en video fra boka mi med det rare i, Papir & Hobby. Også denne gangen skal jeg se på maskering når vi stempler. Så jeg tenkte jeg skulle vise et par kort jeg har laget. Her har jeg laget den. Konfirmasjonskort da. Der jeg har jo stempla den bunaden, og så hatt bakgrunnen bak, og så har jeg fargelagt etterpå bunaden da, sånn at det skal ligne litt på hverdagen bunad. Så den, du ser at den kommer seg ikke oppi her, så jeg har jo bare brukt maskering, og det vil si at du maskerer stempelen. Her har jeg brukt post-it-lappen, maskerer du stempler for at det ikke skal vise når du stempler de andre ting, hvis du ser på, så er jo den på stempelet her. Så det er veldig enkel teknikk, og veldig kjekt også. Så bruker litt forskjellige stempler og sånn. Jeg har jo også brukt denne stempler, også fra Papirdesign. Og den har jeg hatt alle disse søte sjokolader. Så jeg har jo stemplet det oppå hverandre, og med forskjellige farger. Nå er hvit sjokolade og mørke sjokolade. Også med den samme stempelen har jeg laget den med tekoppene, og så en vaffel bak. Så jeg tenkte jeg skulle jo vise dere litt, det er veldig enkel teknikk, og så det er jo kjekt da, av og til hvis du vil ha litt annerledes, bruke litt mer stemplene våre. Så. Du kan jo som sagt bruke papir som maskering, eller kan du bruke masking fluid, den er jo, akkurat den er jo fra Nuvo. Og så den bruker du som, bokstavlig talt, som en lim. Oppå der du ikke vil at det skal komme jo stempel, eller stempelputa, eller maling, eller det du skulle bruke da. Og så må du la det tørke. Her har jeg brukt det for en, på muffinsene. Og så har jeg jo brukt distress ink. Så nå hvis jeg går også, bare kne litt. Må jo passe for å ikke kne det på siden der det er jo ink, for hvis ikke blir det jo ink oppå motivet da. Så det blir jo akkurat som litt dorka lim. Og så ser du muffinsen der, og da kan du fargelegge sånn som du vil. Jeg har jo akkurat her har jeg brukt embossing. Så har jeg jo hatt hvit embossingpulver. Så den kan du fargelegge akkurat sånn som du har lyst. Den masking fluid er jo veldig kjekk til å bruke når du skal for eksempel fargelegge figurer. Også der du ikke vil at det er små ting skal bli fargelagt. Her for eksempel har jeg tatt det på øynene og på tennene. Så tenkte jeg skal jo bare ha et enkelt fargelegging med enkel fargelegging med med distress, sånn at dere kan se litt hva jeg mener. Så kan vi pille det opp da, og så kan jeg vise dere litt kort hvordan du gjør det med de andre. Det som er jo, det som jeg liker å gjøre, så bruker jeg jo en liten papir, du kan bruke en post-it-lapp da, til å holde, sånn at det gjør jeg alltid når jeg bruker jo distress da, for å ikke få jo ikke får jo distress på fingrene da, så når jeg slipper så skitner jo alt da. Det er når jeg vil tenke meg at jeg ikke er den eneste som har jo fingrene fulle av ink og maling og alt rart mulig når vi sitter på hobbyrommet da. Jeg skal bare bruke forskjellige grå farger. Her har jeg brukt puminstone. Ikke det på engelsk da, så den er kan dere beklage litt. Og så nå bruker jeg Icehead Spruce. Det eneste grunnen jeg blander jo bare for å gjøre det litt spennende. Det er jo ikke, noen andre grunn for det da. Bare jeg så for meg at han skulle ha litt forskjellige farger bare. Så det er jo bare det. Det er jo disse kattene er jo fra Tim Holtz sine stempler. Det heter Snarky Cats.
Og det er jo veldig, det er jo veldig skjønne da. Veldig snarkig kan du si. Sånn som navnet sier da. Og så tenkte jeg skal jo ha litt brochet corduroy. Bare for å ha, for å gi litt, litt mer farge til ansiktet og sånn. Jeg tar litt på halen nå. Dette kan jo også fargelegge du med det medium du, du har lyst på. Da. Men hvis du skal fargelegge med blyanter og sånn, du trenger ikke så mye å bruke maskering for det. Da har du der du, du har lyst. Og der du har lyst til å fargelegge, fargelegger du da. Og så tar jeg unnskyld. Og så hadde jo alt her, så må jeg bare fikse litt, beklager jeg sånn. Ja. Og så tar jeg, passer på at fingrene mine er jo rene, og så piller jeg den liten lim fra øynene. Jeg tok ikke fra øyenløkene, jeg tok jo bare på, den fluid bare på tennene her, og så har jeg på tennene her. Det er altså lite plass i det, det er jo litt, må gjøre det forsiktig for å ikke få jo dra inkel med fingrene, for vi sitter jo hele. Den går veldig enkelt av, men du må jo vente til den torker, hvis ikke når du drar med ink, sant, kommer jo så, så enkelt som det. Du kan jo ha litt, noen dropper da, siden det er jo ink, hvis du har lyst til det, skal jo, oi, hadde jo låst den da, så det var derfor det ikke skjedde noe. Så vi kaller den torket litt. Så, så enkelt er det. Og så det blir jo, her ser du at jeg har bare brukt noen dropper, bare for å teste det. Så du bare bruker jo, som sagt, dristress på. Eller maling, eller det du skal male over. Og så piller du. Nå ble jo oppi der, for det tok jo. Da ser du det ble veldig, veldig kvitt under. Så det er jo kjekt da, når du har jo, skal du enkel fargelegging, og så kan du, vil du ikke ha det på selve kortet ditt da. Men dette kan du også gjøre med, som jeg sa, med maskering med post-it-lapper. Og så det du gjør, så tar du bare, tenker du på det du har lyst til, det du har lyst til å fargelegge. Og så her har jeg fargelagt en litt den her, og så går du foran koppen der. Nå tenkte jeg hadde lyst til å ha flere kopper oppe på den tårnen der, så da. Det var mange som skulle gå på fest. Nå mistet jeg akrylklossen min. Fant jeg den der. Jeg bruker jo, det som er jo viktig når du skal bruke maskering, er at du har jo enten at du bruker stempelplattform, eller at du har en ink, så du vet at den stempler bare på en omgang. Hvis du har jo veldig detaljerte stempel, bruk gjerne stempelplattform, sånn at du får jo alt, for du kan ikke, sånn at du får jo den skikkelig stemplen, for hvis du har allerede stemplet kanskje 5-6 forskjellige ting, og så plutselig den, tar du den siste og du ikke stempler, det er jo litt kjipt at du ikke får en bra trykk. Jeg bruker jo nå Archival Ink, den har jeg nettopp fylt på med refillen, så det vet jeg at den er jo, den er jo veldig god. Hvis ikke er jo den Versafine veldig kjekke stempel å bruke også, men bare pass på å la det torke litt og da ikke dra med fingrene, for den er veldig, veldig vått. Så her har jeg stemplet på en vanlig post-it-lapp, og så passer på at du bruker det, det er jo litt teip. Det er jo noen post-it-lapp som har mer teip enn andre. Og så setter du over den trikket du allerede hadde. Så der ser du at den hadde ikke lim, da sier jeg. Den ser du at den henger fast der.
Du kan ju alltid hålla det där. Och så tar du det nya tricket och så ska du placera det där du vill. Du ska bara bruka en... Siden min har mistat dig. För jag har säkert brukt... Jag sparar ju på disse. Så disse har jag brukt många gånger för. Jag kastar inte den. Jag brukar det samma igen. Så släpper jag så och klippar jag en gång till. Man vet inte om jag vill ha det tallarken är bara kopparna. Så det tänkte jag inte på då. Så då må jag ta stämpla en gång till. Så att jag får ju tallarkerna där. För jag tror inte jag vill ha tallarken upp i tornet mitt. Jag vill bara ha koppar där. Tränger inte ha så många tallarker som står uppe där. För det var inte det som är... Som var tanken min akkurat nu. Så nu har jag klippt bara tallarkar. Och så sätter jag den så jag vet att... Oj, nu rotar jag. Så jag vet att när jag stämplar, där kommer det inte till att gå över det. Så får vi prova och se om det går. Eller har jag bara rotat lite. Sätter den helt rätt. Stämpel. Och så får man se, vi ser ju. Så där ser du att det kopparna får sätta uppe. Nu hänger ju den fast där, men då passar det att det är sant, det går ju med... Den blir ju ink på de lapparna då, så passar det för att inte få det som är på fingrarna då, så släpper du och så skittnar det fina kottarna. Så gör jag en gång till och så sätter kanske den här skall gå lite längre på sidan. Väldigt enkelt. Och där har du brukt den stämpel som egentligen hade bara 3 koppar. Nu har du 9 koppar. Så väldigt enkelt, så kan du fargelägga sånt som du har list. Så väldigt enkel teknik, men göj till att prova lite forskjellig. Och så visst du har list för exempel nå till att ha någon koppe på baksidan. Då vet du att disse är ju framme. Så kan du stämpla något som ska stå bak. Du måste huska att det alltid det du stämplar först är ju det som ska stå föran. Ska det stå framme. Så hvis jag stämplar den på sidan och här. Jag vet att det ligger ju bak den andra. Så kan du se här att de kopparna ligger bak de andra. Så det är de som står ju framme. Så där kan du lägga ju akkurat så många scener du vill med olika stämplar. Kanske stämpla akkurat detsamma ting flera gånger, eller om du har en liten hund kan du ha 10 hund som står ju samman och det blev lite sån morsom att bruka stämplarna var det så lite mer. Så den är ju väldigt enkelt och väldigt käckt, synes jag. Så den är ju, jag kan ju, siden jag har ju den koppen här, jag tänker kanske jag tar. Jag har ju rotat akrylklossen min då. Jag vet inte vad jag har gjort med den. Den har säkert en plats. Nu tar jag den liten tag så de ser till dig som älskar te. Och så kan sätta den. Kanske man kan bruka den samma här då. Så får sätta med den bara. Så det är ju, där vet jag att det ska stå ju. Jag vill inte ha den. Så jag sätter ju den där så att den ska stå på och så ska jag ha koppar på baksidan. Så där stämplar jag den texten, men jag vill inte att den ska bara stå där för det ser ju lite kedeligt. Så det jag gör är att kolla kopparna mina var jag har. Sätter jag de här. Och så må jag ha också något som ligger ju på höjda sidan. Så jag tränger inte så klippa ju allt, men jag klippar bara på den vänstra sidan som
den höyra sidan, unnskyld, som där jag inte vill att den ska lysas. Vänstra sidan för mig. Höyra sidan för mig. Oj. Detta är ju sånt som jag skulle ju köra upp och jag glömde ju. Det satt i mig att ta till höyra, jag tog till vänstra. Men jag ska inte alena med att blanda höyra och vänstra av och till. Så det är jag, alltså sätter ju den där. Så att jag vet att jag ska ha magnet igen då, för jag vet inte hur gott jag är. Hur gott lim det var på det där. Så jag sätter ju den där och så stämplar jag. Oj, oj, oj. Sätter ju den här. Den kan man inte glömma. Och så må jag ha. Så visst den klarar sig där. Och så ska man ta tallarkerna väck kanske också. Jag har tuttit på de andra och kopplat tallarkerna mina av. Det gör jag ju här. Så där sätter jag där. Det blir mer maskering då. Men det är ju det som är ju göj. En kan ju laga det så mycket och så lite en har list till. Och så sätter jag kopplarna mina. Där. Nu hänger ju den fast här då. Mistade tallarken och det blev ju inte stämplad den nedersta delen då. Så nu, det är ju akkurat nu sånt som det är viktigt att ha stämpelplattform. För nu, visst inte måste jag göra allt på nät, men jag ska ju pröva mig på en stämpla en gång till på samma plats. Kan inte se att det är bara jag som har gjort detta förra. Jag är ju helt säker på att vi alla har ju stämplat för en gång och så vi provar oss till att ta en sån här. Egentligen hade nog varit nödvändig att bara tegna den där, för det var ju så lite som manglade koppen. Att jag tror inte jag ska ju att jag ska ödelägga allt bara för det. Och så tar jag det och så kan jag tegna ju koppen här då. Det var ju den där med den. Ingen som vet det. Så då sa du att den får ju den lite till dig som älskar te och så får du alla kopparna då. Så det är ju en sån checkerteknik. Och så hoppar jag det här lite till att pröva det redan och så väldigt käckt att vi ser det här list till att visa det redan. För det ska nästan vara intressant och visst är det lika det och ha list till att se mer, det är trick gärna på like så att det vet att det är någon där ute som ser på. Och så har du list till att följa mig, blir väldigt, väldigt glad. Så, snackes då, ha det!